wie sie fortsetzen mit einem anderen svensk song faktiskt. Den är på engelska. Den är skriven av en... Den är skriven av en svensk tjej nere i Malmö, Anna Weister. Och en sång som är uppskattad på många ställen i gospelkyrkan i USA. Och sången heter Jesus is right here. What if he cares for you? Tänk om man läser om han faktiskt bryr sig om dig. What if he sees you through? Tänk om han finns där och leder dig på vägen. What if he died for you just to say he loves you? Tänk om det var så att han dog bara för att tala om för dig hur mycket han älskar. Thank you.
saying love.